Det blir seger med 4-0 hemma på Hovet och en skön fredagskväll. Hugo, vad säger du efter den här klara segern? Nej, men jag tycker vi är bättre från när pucken släpps till när slutsignalen går. Tycker vi verkligen förtjänar de här 3 poängen, så det är superskönt. Från din position där längst bak, vad tycker du att vi gör rätt ute på isen? Nej, men alla köper in på gameplan. Alla gör de här små tråkiga sakerna som backcheckar, täcka skott och sånt där. Gör det mycket lättare för mig. Så all cred till grabbarna framför mig. Och din egen insats då, vad säger du om den? Nej, men som jag sa, grabbarna är lätt för mig. Plocka bort spelare, bort med klubbor. Då är det inte så mycket jag behöver göra. Sen är det klart jag är nöjd med min egen insats, och det är bara att bygga vidare på det här. Men det var några avancerade räddningar, inte minst där i tredje. En puck som såg ut att vara inne, men du bara slängde ut näven där bakom dig. Ja, just den tror jag hade gått ut där, för jag är inte säker. Men nej, men det är såklart kul att göra några sådana räddningar också. Det bussar också självtroendet. Ålan också alltid kul. Så jag bara bygga vidare på det. Men andra chans med 3 poäng och lite helg på det. Och en magisk inramning, slutsålt på Hovet. Hur var det att stå där på isen framför publiken? Ja, men det är alltid kul att spela matcherna. Vi var uppe i Östersund i onsdags. Och skillnaden därifrån att spela hemma här nu på fredagen, det är otrolig skillnad. Älskar att spela matcherna, superkul. Fansen var super. Superbra fredag. Inför slutsålda läktare sätter du med foten vid nummer 4-0 över Södertälje. Arvid, hur känns det så efter matchen? Nej, men en väl genomförd match av oss. Jag tycker vi är det bättre laget över 60 minuter. Vi följer vår gameplan och vinner välförtjänt. Så nej, otroligt skönt att kunna bjuda tillbaka den här fantastiska publiken med 3 poäng. Och kopplat till vad vi sa inför matchen, vad hade vi tryck på inför matchen och tycker att vi genomförde det hela? Nej, men att sätta grunderna i spelet och stolthet i det hårda arbetet till att börja med. Sen vet jag att vi har ett otroligt skickligt lag och vi har 3 mål i powerplay tror jag. Så skönt. Tar vi helg och så laddar vi för nästa vecka. Blev lite grinigt emellanåt. Måste ha varit en rolig match att spela. Ja, nej, men det var tajt där ute och det är en balansgång. Jag tycker någonstans att vi höll oss på rätt sida och kunde ta det till vår fördel. Så extremt skönt. Du nämnde dig själv, powerplay-spelet, 3-4 mål kommer just den spelformen. Hur viktigt det är att vi levererar där i princip match efter match? Nej, men det är otroligt viktigt. Det är väl någonstans i de här tajta matcherna det som är skillnaden på vinst och förlust. Otroligt skönt och vi får fortsätta på den fina formen. Ja, bra jävla match idag boys, men nolla är alltid en nolla. Ja! Yeah! Great game boys. I think we had much more energy than Södertälje the whole 60 minutes. Played great, both offensive and defensive. So great game. Hip hip!